Hej alla! God morgon! God morgon! Ja, vi har inte sovit så där med jättemycket den här natten heller faktiskt. Men ni har skickat in så sjukt mycket tips, lagar och allting som faktiskt är till våran fördel. Så det känns mycket bättre idag. Ja, det känns ju inte som man kan komma undan när vi har läst igenom allt ni har skickat in och verkligen hjälpt oss med. Och jag vill bara säga att det är jättemånga som säger att ni ska starta en insamling och sånt och prata om det. Gör inte det, snälla. Men det var gulligt tänkt. Ja, det var jättegulligt tänkt, men vi vill inte ha era pengar. Skänk dem istället till Barncancerfonden, folk som har det värre än vad vi har. Det är en jättefin tanke och vi tackar jättemycket för det, men vi vill verkligen inte ta emot några pengar. Vi vill lösa det här som vi alltid gör tillsammans. Precis, och vi vill ha er vid vår sida helt enkelt bara. Och det räcker. Precis, och att ni tipsar oss liksom vad vi ska göra och sådana saker. Ja, det är mycket bättre. Det är mycket bättre än pengar. Jag lovar er, och vi blir mycket gladare bara ni finns vid oss och stöttar och hjälper oss. Men vi får se, något brev har ju fortfarande inte kommit än. Men vi kan ju komma under dagen så vi får hålla utkik helt enkelt. Aj, jag hade inte blivit förvånad dock om det inte hade kommit. Men i alla fall, det är jättemånga av er som verkligen har skrivit att vi behöver inte oroa oss, för vi har inte nämnt något namn och vi har all rätt att visa vad som felen i ett hus vi har köpt. Mm. För huset är ju vårat nu. Precis. Så tack så jättemycket att ni tipsar om alla såna där grejer. Men vi håller er uppdaterade helt enkelt. Mm. Idag blir det i alla fall begravning. Yeah. Väldigt tråkigt, men... ja, det måste göras. Ja, det får så svårt att prata när vi ska prata om mormors begravning. Ja. Men vi ska självklart inte ha de här kläderna på oss. Nej. Det var ju morgonrock, det kanske... ja. Vi ska fixa oss lite. Ja, så ni får hänga med oss under dagen. Så nu sticker vi och kollar lite vettiga kläder. Nu har jag hittat lite kläder här i garderoben, en vit skjorta och en svart kavaj. Det är lite kaos på klädfronten, vi har ju varken tvättmaskin eller tvättstuga just nu. Och det är lite huller om buller här inne. Och jag har letat efter en svart skjorta för att det känns lite mer begravning. Och för mig är så här svart skjorta, det är begravning. Men det står verkligen fritt klädval på mormors så här begravningsinbjudan. Så, men jag vet inte, det känns lite fel. Men jag har letat igenom här 10 gånger, jag vet inte vart den svarta skjortan är och jag vet inte heller om vi hinner åka och köpa en svart skjorta. Och sen kanske ingen där har svart skjorta. Nej, vi kör vit skjorta, det är tanken som räknas. Nu glömde jag kalsonger och strumpor och det var ju lättare än sagt än gjort. Alltså det här är ju värre än förra lägenheten. Jag är osäker på om det finns några kvar eftersom vi inte har kunnat tvätta. Jag passar på att ta med ett par vita kalsonger ner också. Då är det dags för mig att fixa mig lite också och alltså... det här känns inte bra att sitta och hålla på och sminka sig grejer för att det är, jag är så vit och blek nu att min foundation är alltså 10 gånger mörkare så jag får liksom smitta in hela kroppen med foundation. Men ja, märker ni att jag är lite stressad också eller? Jag vill bara liksom inte komma för sent och vi ska hämta blommorna och ni kommer få se blommorna, de är så himla fina. Jocke valde verkligen perfekt där alltså. Mindre prat och sminka sig mer, Jonna. Kom igen, hej Jonna! Dags att klä på sig och jag kommer ju typ inte i några kläder alls mer än mjukiskläder och sånt där så att ja, vi får se hur det här går. Är det samtötan, jag ska pappa åka. Ska du hälsa mormor något? Mm, jag hälsar där till mormor. Så syns vi sen. Har ni redan tagit helg? Vi ses sen. Men du är vaken i alla fall va? Men du har inte träffat mormor. Men jag hälsar från dig ändå. Du är ju samma som morfar, då kommer hon gilla dig garanterat. Ha? Ja, då gör vi det. Det kommer gå bra. Ja, och vänta lite blommor. Jag ska inte ha solglasögon i kyrkan självklart. Men jag tycker det är jättejobbigt. Jag tror lite mörkare nu för att det är så mycket folk. Men jag tror faktiskt att man kan ha solglasögon på... alltså inte just i kyrkan, men alltså på en begravning. För att det är många som har det som inte vill visa att de gråter. Ja, det kanske är sant. Mm. Nej, men jag tycker det är jobbigt med efter boken. Och ska man träffa alla, det känns lite behagligt och skyddat. Men begravningar överlag är väldigt jobbiga att gå på. Ja, precis. Mm. Nu sticker vi. Nu skäller de där borta, nu smiter vi fort innan de märker något. Wow, wow, wow.
Den var ju mycket finare än faktiskt vad jag tänkte att det skulle vara, så att hon kommer älska den. Den här kommer mormor gilla, den är super super vacker alltså, wow. Inte visste jag att Jocke var en jävel på att fixa fina blommor. Han valde alltså ut liksom färgmässigt och hur den skulle se ut och allting. Och den var så himla fin. Jag tyckte om den jättemycket. Alltså det här kommer bli så himla bra. Och sen har vi två handrosor också. Då är vi framme i Vadstena, men jag tänker att vi vloggar ingenting här på begravningen, för det känns bara jättekonstigt och respektlöst att komma in med en kamera och grejer, utan ni får stanna här så kommer vi tillbaka efter begravningen. Mm. Ni har ju funnits med och stöttats fram hit, har ni ju. Men jag tror det ska gå bra. Det kan man göra. Ja, jag har dig och tänkte säga buffen med, men det är han ju inte. Han är ju hemma och förmodligen sover. Men ja, vi kör nu. Tack för att ni finns med. Ni är underbara. Det gick ju superbra, älskling. Ja, det gick bra faktiskt. Mm. Och det var jättefint och så. Men jag är allergisk mot det där Jesus-snacket. 99% är Jesus och Gud. Och så var ju typ 1% mormor. Och jag är svårt för det här. Jag tycker det är bättre att man pratar om minnen med henne. Och allt man minns med henne istället för att Gud tar emot henne. Och vad Paulus sa i något evangeliebrev för 2000 år sedan. Alltså jag är lite svårt för det här. Jag tycker det ska fokuseras på människan som har gått bort. Men det var jättefint. Utöver det så var det väldigt, väldigt fint. Och fina blommor och... Ja, blommorna... Blomman vi fixade var också superduper fin där. Det gick jättebra med familjen. Alla var jättetrevliga. Alla... Nej, men det gick jättebra. Och det var superfint. Så det kändes som ett fint avslut från den. Även om jag ville ta lite mer minnen. Mm. Om henne. Precis. Men nu ska vi in, alla ska till ett församlingshem tror jag det var, för att typ äta lite eller fika lite eller vad det är vi ska göra. Och vi egentligen tänkte vi faktiskt åka hem, men vi kände att vi måste stötta alla liksom. Ja, men det gick bättre än vad jag kände. Jag trodde det skulle bli så här jättejobbig stämning, men det känns bättre så... Alla finns för varandra idag och det känns verkligen. Det känns, alltså man har lämnat allting bakom sig liksom och allt sånt, och idag är vi här för din mormors skull och inte för någon annans skull. Ja, så verkligen mycket mamma brydde sig. Det var fint att se. Verkligen. Men vi fikar lite och sen sticker vi tillbaka till Norrköping och då ska vi hämta upp Daniel. Mm. Sen kanske vi förhoppningsvis kanske har något positivt att berätta. Jag hoppas verkligen det. Mm. Vi får se då. Men nu går vi in eller? Yes. Hallå! Jag har med sig present till er. Ah! Kolla här! Oj, oj, oj! Kolla Jonas vin! Är det du som har värpt? Värpt? Ägget? Vilket jävla värpt? Har du värpt ägget? Vad fan är värpt? Ja, men oh my god. Oh my. Nej, jag vet. Det är när man föder ägg. Nej, värmer ägg! Värmer ägg! Det är när man värmer ägg, eller hur? Hej, hej. Då var vi hemma nu och vi har kollat posten. Det fanns inget brev idag heller. Så jag vet inte om det är någonting de bara liksom har sagt. Eller om de faktiskt har skickat ett brev. Men de sa att det skulle komma igår och det kom inte igår. Och det kom inte idag. Så att jag har ingen aning om det kommer på måndag eller om det kommer alls. Jag vet faktiskt inte riktigt.
Eller så är det postnord, eller som vi kallar dem. Postmord. Vi ber verkligen om ursäkt om det har blivit en sån här tråkig vlogg idag med inte lika mycket energi och lika mycket scener och sånt. Men det har varit en lång resa, det har varit begravning och det har varit fullt upp, så det är inte gott att filma och vi vill inte heller filma sånt. Men imorgon är vi tillbaka, då blir det full gång hoppas jag. Men jag tänkte att vi går upp och kollar lite vad snickarna har gjort, för det är jäkligt kul att se hur det har gått. Jäkla vad snyggt alltså, nu har det kommit dörrfoder på alla dörrar och nu ska de måla sen. Vi har även fogat listerna. Och till sovrummet har vi byggt ett nytt valv här så att det ska vara samma storlek som de andra. Det här kommer bli skitsnyggt när man har slipat och målat på där och allt. Och det känns ju bättre om alla dörrkarmar är i samma storlek. Och i sovrummet har foder runt fönstren kommit och även en fönsterbräda. Och det är figursågat runt om, så fönsterbrädet hänger inte utanför som vissa gör, så det är lite glapp och där, utan det kommer se så snyggt ut. Det ligger lite fogar och sånt nu, sen kommer det målas in och sen ska vi sätta på någon dekoration här ute, eller stuckatur, där det nu heter. Och samma på andra sidan här, så att två fönsterbrädor kommer på plats och även fönsterfoder. Nej, det här kommer bli så snyggt när det målas ihop och allting. För som ni kan se så går det ju verkligen två olika nyanser utav vit här. Här har vi mer så här antikvit och här har vi, jag vet inte ens vad den här vita kallas, men det kommer inte bli någon utav de här, utan det kommer bli en mycket snyggare vit. Nej, det här kommer bli så snyggt, det börjar se ut som ett rum nu. Verkligen goda nyheter för oss att komma hem och se det här, att det går framåt. Och på måndag börjar vi blåsa ur det här förbannade jävla badrummet. Så hej då på dig, svartmögel. Nu gick elen här igen. Nu börjar mitt hjärta slår som fan nu alltså. Det kanske var sant om mediumet. Nej, jag får panik nu alltså. Daniel, ring elektriker direkt. Direkt på sekunden alltså. Elen visar vid köksbordet och den bara dör. Ja, hjärtklappning deluxe alltså. Men jag fattar, alltså Jocke, det är inte säkert något farligt, utan elen har gått. Ja, men alltså när det har varit så här mycket problem, och vad hände när elen gick sist upp och började brinna i proppskåpet, ja. Alltså. Så jag, nu har vi panikring till elektriker. För att vi vill liksom inte pilla själva, utan vi vill att någon ska komma hit som kan det där. Ja, verkligen. Jag är gärna att kolla lite här, men vi vågar ju inte röra den här jordbruksskiten eller vad det heter. Så vi gör så här att Jerre, du har kontaktat någon nu va? Yes. Ja. Så han har kontaktat en polare som är elektriker, så får han komma hit. För grejen är att normalt sett så hade vi väl bara tryckt upp den. Men när det har varit så mycket fel på huset så vågar man inte röra detta längre. Så vi får se vad som händer. Jag börjar bli rädd för mig själv alltså. Jag börjar bli helt paranoid. Kommer en lampa slockna här kommer jag bara skrika till alla. Just nu ute brinner! Och grejen är att du är ju mig nöjd också. Alltså hade det här varit en vanlig dag hade jag inte blivit så rädd. Men nu när du berättar om medium och allting och du bara... Pof! Jag hade varit gamla lägenheter, men jag hade inte ens reagerat om elen gick. Men nu när det har varit så mycket problem med huset så får jag fan... Alltså jag får hjärtklappning på riktigt alltså. Jag orkar inte, okay. Förlåt om jag skrämmer upp det och stressar upp det, men det är för att jag bryr mig så mycket och inte vill att något ska hända dig. Ja, men alltså skulle det börja brinna eller något, det är bara för mig att gå utanför dörren. Jag är jättenära dörren liksom. Förlåt. Det är ingen fara. Men jag blir fara. Så jävla rädd, du vet. Ja, men det är ingen fara. Nu glömde vi hälsa på Jerre, för du kom ju precis när elen gick. Vad smällde. Du springer ut som en liten hund och bara... Det brinner, det brinner! Jag bara, va? Och Jocke bara, jag om ursäkt innan att detta skulle vara en lugn vlogg. Det här är helt kaos ju. Nu börjar det bli mörkt ute också, så snart kommer vi inte se något här inne. Tanken var ju att göra en would you rather och sen avsluta vloggen, men jag känner att ni får hänga kvar tills vi ser vad felet är. Andas, ta det lugnt. Nu är jag riktigt nojig, för nu har elen gått här igen. Och du beskrev ju just elen igår att den var farlig. Och sen när vi kom hem från begravningen så satt vi bara vid köksbordet. Ja, så satt vi bara vid köksbordet och då gick elen utan vi... Skratta inte, Daniela, alltså! Brinner det ner sen och du har suttit och skrattat? Du skrattade åt skorstenen också, den var totalt livsfarlig och vi fick öppna den. Ja, men ta bort kameran! Nej. Ja, de är skeptiska, väldigt skeptiska mot sånt där. Ja, det är mycket grejer som går på den här.
Backa fan. Men vi har en elektriker som är på väg hit och det är där 20 minuter eller något. Men jag är skitnojig att det har kunnat brinna någonstans eller något. Nej, precis. Man vill ju vara på den säkra sidan. Alltså jag skulle inte säga att jag inte tror på detta, men det är ändå jävligt roligt alltså. Så jag vet inte, jag ska säga 50-50. 50% att jag tror på honom och 50% är bara jävligt roligt. Ja, men även om det här skulle vara ren bullshit, vilket det mycket väl kan vara, så tar inte jag några risker när ett medium säger någonting kommer hända med en el. Dagen efter så bara boom. Nej, jag vet, men det var bara jävligt roligt när du gick runt här och bara... Likadant innan, det är något livsfarligt med en skorsten. Vi tar hit en kille som säger, det här är totalt livsfarligt, här måste vi öppna och isolera, det här får ni inte elda i. Jag tar inga mer risker efter den gången. Nej, men måste de säga fågelbo och sånt så att man gör att man inte tror på det? Nej, det var så här, för tredje gången. Men fåglar? Jag vet inte, nej det var inte inlandat fåglar. Utan han sa, jag vet inte om det är någonting i röret eller något fågelbo eller om det är massa sot eller om det är någonting annat. Jag får en känsla av att det är någonting farligt. Hade du inte sagt något om fågelbo, då kanske jag hade trott på det mer. Men då gör vi så här, då skiter vi i medium vad den har sagt. Oavsett vad så har elen gått, jordfelsbrytaren åkt ner och det är något allvarligt fel någonstans som inte vi vet. Det är ju så det är. Jag vet inte vad jag så tror i alla fall. Det här är bara för sjukt alltså. Är det han som är sjuk, Jocke, som springer omkring och yrar, eller är det att han ringer mediumet liksom och ens har mediumets nummer? Vem har inte medium i telefonboken? Det är många som har faktiskt. Jag har fan 3 stycken. Nu är elektrikern här så nu får vi se vad som har hänt. Nu fick vi igång elen och sen dog den direkt igen. Jag säger något är skumt. Mark my words. Det enda att göra är nu att ta lite i taget och se vart felet är. Här har vi en lista så vi kan se i alla fall när den slår ifrån vart det är. Så det var inte pannan eller kyl och frys i alla fall. Och en liten bit på vägen har vi kommit nu, men det är fortfarande många proppar kvar. Nu har vi tagit där Järre trodde var felet, alltså poolen utanför och utespat. Men det verkar inte vara. Nej, då har vi bara typ 20 stycken kvar och felsöka. Jocke, ja? Lukta bränt här. Lukta. Ja. Ja, lite. Nej. Lite typ. Jag kollade i det här rummet, men det är inte där i alla fall. Jag tänkte om det skulle vara värmefläktig, men den var inte ens i. Vilket rum är över här? Mitt kontor. Helt kontoret eller garderoben också? Hela kontoret. Jag går upp och kollar. Eller vänta. Ja, jag vill kolla. Kolla också i förrådet. Jag vill vara på den säkra sidan så jag går upp och kollar över om vi kanske inbillar oss att det luktar bränt. Wow, är du här uppe? Ja, jag kollar eftersom hon sa att det luktar bränt så kollar jag upp också. Inget? Inte på den sidan, kolla andra sidan. Jonna säger att det ska vara här vid kontoret. Jag kollar det där, men jag kan kolla igen. Fan, det ekar här. Ja, det är konstigt när det är tomt rum. Okej, nästan tomt rum då. Det känns ju konstigt om det skulle vara något i sovrummet, för vi har inget inkopplat här. Och alla de nya kontakterna sattes ju in igår, så det borde ju redan slagit ifrån i sådana fall. Det känns som vi har turen med oss. Jag orkar inte mer på riktigt alltså. Det är någonting varje jävla dag. Nu har vi inte många proppar kvar här att testa. Och den har fortfarande inte slagit ifrån. Nu verkar vi ha hittat vart det var. Vilket nummer var det? 42. 42. Belysning hall. Då är det alltså här ute problemet är. Yes, där gick den igen. Nu har vi testat hur alla de här lysrören vi har när vi filmar, men det slår fortfarande ifrån, så vi vet inte vad det är alltså. Och det här är ju lite långsökt att det skulle vara internetgrejerna, men vi testade dra ut i alla fall så får vi se om det, ja, det slår ifrån. Då var det inte det. Nu har vi kopplat ut allt, så nu får vi se, kommer elen hålla? Jonna? Nope. Alex? Ytterst tveksamt. Daniel? Vad betyder det? Svaret blev nej, så det är något annat fel uppe i kablarna. Och det sjukaste är att elen i hallen även går till vårt tillfälliga sovrum. Så hittar inte vi vart felet är, så kommer vi inte ha någon el här inne heller. Vilket betyder att Jonna får byta sovrum igen. Hon kommer flippa, alltså hon kommer flippa. Elen i hallen går även till vårt tillfälliga sovrum. Så hittar vi inte felet så kan vi inte sova där i natt. Det här huset vill ha ut mig alltså. Först tar den bort mitt vanliga sovrum för mig. Sen tar den bort mitt tillfälliga sovrum. Går du sova i gröna rummet? Nej. Okej, sen tar det bort mitt tredjehandsval. Kul, vart ska jag ta vägen nu då? Så i köket eller? Vardagsrummet där. Jaha, du menar där alla grillar och sånt står som inte ens går att flytta på för att det är för tungt? Ja. På rullbandet då eller? Ja. Ja. Nej, men jag känner väl att vi avslutar vloggen här, för jag måste hitta en sovplats. Och vi måste hitta fel, för tänk om det på riktigt är något allvarligt liksom. Jag vet att vi inte har överbelastat det här huset, för att vi har, alltså nej, vi har inte det. Och vi har liksom inte stoppat in någon kontakt som gör att elen kan bara gå så här, nej, det är någonting som är fel.
Och jag tänker inte sova i ett hus och kanske börjar brinna under natten. Nej, vi får forska lite. Kan vi åka iväg någonstans kanske? Ja, vi får forska i det här i alla fall och se vart det leder. Så uppdaterar vi er imorgon, för vi måste hinna redigera den här videon också. Tack för att ni finns med oss, ni är så jäkla bäst. Glöm inte att tumma upp bilden, så syns vi imorgon igen. Och imorgon så kommer vi med nya problem. Woohoo! Nej, imorgon kommer det bara vara tipptopp. I promise you, I have a good feeling for tomorrow. Mm. Ha det bästa. Ni glömde de would you rather igen. På grund av alla problem. Och imorgon drar jag upp till Stockholm, så de kommer inte få mig på would you rather varken idag, den här vloggen eller morgondagens vlogg. Yes.